Då tar vi ett scenario. Den här bussen krockade för några år sedan med en annan buss. Det var flera skadade. Och det kan hända var som helst, när som helst. Och bussar räknas ju annars som ett ganska säkert transportmedel, precis som tåg, men när det smäller, ja då är det många inblandade. Så, vad gör du om du ser detta? Jo, du ringer 112. Och då kommer du till SOS som sätter igång hela larmkedjan. Och om det är säkert att gå fram så vill SOS ha en vindruterapport och i detta fall så kunde du se en ung kille fastklämd bakom förarstolen, blod i näsan, han svarade inte på ett tilltal, det var snö, minusgrader och det var folk som skrek längre bak i bussen. SOS går nu ut med initial information och från denna triageras resurser. Kontakt tas med sjukhus och vid större olyckor kontaktas även tibben eller Tjänsteman i beredskap, vars uppgift är att ta beslut och samordna det inledande arbetet innan övriga delar av organisationen kommer igång. Vid större olyckor får oftast sjukhusen tidigt information om händelserna för att kunna mobilisera resurser. Och där står du ja! Så, då kommer ambulansen och säger de, det här är en kille i 20-årsåldern fastklämd i buss, synliga skador mot huvudet och thorax, immobiliserad med krage och spineboard. A. Håll i luftvägen. B. Saturation 89 med 15 liter surgas. C. Puls 100, blodtryck 90 genom 40, ringaracetat pågår. D. Okontaktbar, sträcker i vänster arm. E. Blod från näsan och örat och öppna underbensfrakturer. Ja, Nu tar vi ett djupt andetag. En del av vad ni ska lära er på den här kursen är just initialt omhändertagande vid trauma. Och det kokar ner till om man arbetar utifrån en standard, en checklista, så minskar man risken eh, väsentligt att man råkar hoppa över något viktigt moment. Så En snabb genomgång och stabilisering utav livshotande symptom är livräddande. Och Då har vi någonting som heter eh, ATLS med grunden till alltihopa. Men detta är ingen ATLS-kurs. Vad vi la ut nu är det mest basala och det kommer att byggas på ytterligare under akutkursen, termin 11. Se det nu som att ni har vitt bälte i trauma och efter denna kurs så kommer ni ha gult bälte. Och vill ni senare bli traumaminjer ja då får ni väl bli kirurger och åka till Sydafrika. Vad är då ATLS? Jo, alltihop började med en tragisk olycka 1976 då Dr James Steiner kraschade sitt privatplan i en majsåker på landsbygden i Nebraska i USA. Hans hustru avled omedelbart och, och tre av hans barn drabbades av svåra skador. Det fjärde och Dr Steiner drabbades endast av lindriga skador. Hans reflektion efter omhändertagandet på det lokala sjukhuset lyder When I can provide better care in the field with limited resources than my children and I received at the primary facility, there is something wrong with the system and the system has to be changed. Målet är att utföra en snabb och korrekt bedömning av traumapatienten genom att hitta, och åtgärda och stabilisera skador i prioriterad ordning, det mest livshotande först. Det finns olika system för detta, både hospitalt och prehospitalt. ATLS är ett system. Det finns även European Trauma Course, Advanced Prehospital Life Support, Advanced Pediatric Life Support och vi får inte glömma Akutläkarförbundet, Svesems Allmänna Riktlinjer för akut omhändertagande. Vilket sätt man använder är inte det viktiga, bara att det systematiskt går fort, man missar så lite som möjligt och att alla är med på det. Vad bygger då det här systemet på? Jo! det välkända ABCDE-konceptet. Hitta och behandla det mest akuta och livshotande tillståndet först. Bli inte förledda till exempel av att bedöma en underbensfraktur först innan ni är er om att patientens luftväg är fri och att den kan andas. Så du vi tillbaka till igen och där är du. Vad förväntar vi oss att du ska göra rent praktiskt denna kurs? Vi förväntar oss att du ska kunna utföra ett grundläggande traumaomhändertagande enligt ABCDE Airway, breathing, Circulation, Disability, Exposure. Vi förväntar oss att du ska kunna förstå de här begreppen. Och Du ska veta att det faktum att du kan det kan göra skillnad på liv och död.